Vilken? Tyson? Boxen? Va? Boxen där? Ja. Ja, det, han och hon står där uppe. Hon är grön jacka och han med huvan. Ja. Du får gå in och titta på YouTube. Du är så pigg. Ja, du är galen. Bra, Dalin. Nej. Vad du var tuff då. Akito, hallå! Jo, hundar vill gärna hjälpa varann. Alice, vad gör du? Hon håller på. Ja, men alltså hon, du kommer bli alldeles dräglig där och hon kan. Det gör inget. Akito. Du bajar, Alice. Ja, titta. Det måste vi fixa. Aha, skyldig.